Vad är det nu man ska ha för att livet ska bli riktigt trevligt? Man ska ha husbil, så är semestern redan klar. Man ska ha husbil. Hallå ja, och välkommen till manskahusbil.se med Lasse Bengtsson, som idag befinner mig hos Bengt Jörklunga. Och jag ska nu visa upp en Rapido 696F på Fiat, årsbil 24, med ett dagspris på 1 326 300. Totalvikt 4,4 ton. Lastvikt faktiskt 1,2 ton. 749 lång, 235. Fyra bäddar. Vi går in och kikar. Det är en liten stor bil eller en stor liten bil. Entrén tar oss givetvis in i köket, som är det vanligaste. Ljust, trevligt, lite skandinaviskt kök vill jag säga. Med en vask med glaslucka, kran, känns bra, och dubbla brännare, det räcker fullt ut tycker jag. Lite förvaringar, kryddor och så vidare. Ett skavriskåp. Och ännu mer skåp har vi här. Vänder man om och kollar kökets andra del. Bra utrymmen för skafferi eller tallrikar och så vidare. Frysvack, rejält stort. Och kylskåp, helt ok. Inte det största, men ok. Och förberett för televisionsapparat. Ovanför där har vi då tekniksamlingen med värme och el och så vidare. Vi kollar även cockpiten, som då som vanligt låter sig en Fiat, en vedrade matare. Ljus, trevlig, framförallt här med fönstret. Gör ett väldigt bra ljus. Om vi tittar upp mot taket, då ser vi den nedsänkbara säng. Är man ung och vig kan man klättra upp där på en stege. Då vänder vi oss om och kommer in i badrummet med en halvtrappa upp. Då har vi duschkabinen med ljusinsläpp. Och mitt över, i vanlig ordning, toaletten. Trevlig vask, plast men ok, toalettstol, utrymmen, den är väldigt lik den helgenererade. Och en fransk bädd. Det man kan gå runt på det viset i fördelen. Och här har vi då någon sorts garderob, modell stor. Och motsvarande på andra sidan. Och här har vi en dörr. Så vi kan fylla av toalettavdelningen med sovrummet. Och dörren här fungerar som avskiljare till resten av husbilen. Det gillar jag. En ljus och i mina ögon väldigt trevlig husbil. Och här är något förrådet till. Jättebra! Ja, det är mycket som är positivt med den här bilen. Sen kollar jag också alltid in garaget på den. Här har vi garaget. Och då ser ni, det är nedsänkbart här, sängen. Man kan högre och man kan lägre. Så man kan göra högsängar och få mer utrymme här. Mattor ligger bak som är följt hela bilen. Då har vi en titt till framifrån. En tjusig bil. Absolut. Finns även utan taksäng. Då blir den också något lättare. Tack för mig. Och tack för att du kollade den här filmen. Och du, ha det allra bäst. Adjö.